Vänsterpartiet vill ju inte heller höja straffet för partyknarkare. Och ni vill istället då avkriminalisera bruket av narkotika. Varför då? Nej, men det stämmer, och det är ju för att Sverige befinner sig i en oerhört allvarlig situation just nu. Det smugglas in mellan 100 till 150 ton narkotika in i Sverige varje år. Och då har vi ett val. Jag vill att polisen ska fokusera på att komma åt alla de hundratals kilo som kommer in i Sverige. Det är där fokus måste ligga, istället för att jaga de missbrukare som har några gram på fickan. Det handlar om vilken prioritering vi vill ha utav polisen. Ja. Varför kan man inte göra både och? Därför att polisen har inte oändliga resurser. Det saknas poliser. Vi måste ha betydligt fler poliser som saknas idag. Och då måste vi prioritera. Då vill jag prioritera de ton som smugglas in i Sverige istället för de gram som brukas. Jag tycker det är ett bättre sätt att komma åt narkotikan.